för att visa exakt då hur det här kommer att göra. Slutspelsvalen går nu till så här. Nu kollar vi bara på topp 8. HV71 kommer att få välja först fritt mellan lag 5-8 som alltså är Linköping, Djurgården, Brynäs och AIK. Sen kommer Färjestad få välja bland de tre kvarvarande lagen. Skellefteå kommer sen att få välja bland de två kvarvarande lagen och sen blir det bara Luleå kvar att möta det laget som så att säga är över, men vi ska ändå prata med alla inblandade tränare. Nu rapporteras det till oss att de är beredda. Vi kommer göra så här. Jag kommer be dig, Magnus, att kommentera vad du tror de kommer att välja eller vad du tycker att de kommer välja. Sen kommer vi be tränaren välja, få en kommentar från den tränaren som är vald. Och sen kommer herrar Bork och Rönnqvist vara med och ställa någon fråga och komma med en analys också om respektive serie. Vi håller ett högt tempo så att vi inte drar ut på det på något sätt mer än vad vi behöver göra. Först ut att välja, Magnus, i HV71. Hur tycker du att de ska resonera och vad tror du? Jag både tror och tycker samma sak, även om det kan kanske låta lite märkligt då, jag vet inte. Men alltså, vore jag i Janne Karlssons kläder skulle jag inte vilja möta AIK. Jag skulle inte vilja möta Viktor Fast, jag skulle inte vilja spela matcher på ett fullsatt Hovet. Det skulle vara något bättre att få åka till Gävle, där man inte har någon målvakt av fastklass och där man har en Andreas Takell, en lagkapten som är skadad och borta. Så att, vore jag Karlsson så tog jag Brynäs. Tack, Magnus. Slutspelsvalet 2011 är nu här. Och vi hoppas då att vi har Janne Karlsson med oss. Hej Janne, välkommen. Grattis till seriesegern och 1 miljon. Det var inte mer än 2 sekunder kvar, va? Nej, det brukar jag ibland närma mig på ett sida jäskorn i den här världen. Det är din uppgift att välja och jag frågar, vilket lag har ni valt att möta och varför? Vi hade ett litet öråd direkt efter matchen här. Vi var ju tvungna att få liksom klarhet i allting. Vi valde AIK. HV71 väljer alltså att möta AIK. Kommentar från Roger Melin, huvudtränare i AIK. Ni ska till Jönköping på måndag redan för att möta HV. Ja, det ska bli spännande. Vi har i alla fall tagit poäng mot HV. Färjestad hade vi inte tagit någon poäng emot i år, så att, det var ju positivt i alla fall. Ger du er någon som helst möjlighet att skrälla? Jag någonting. Roger, ger du er någon som helst möjlighet att kunna skrälla? Ja, det tycker jag. Alltså, tittar man på en tabell på de sista 10 matcherna så ligger vi bland de 2-3 bästa i den. Och det gör att vi har ett väldigt stort självförtroende nu när vi går in i slutspelet. Så att vi siktar högt och ska försöka verkligen ta tag i slutspelet nu också på en gång. Tack Roger. En fråga till dig, Jan, också. Var beredd. Här kommer nämligen Leif. När det gäller valet som jag tror kanske stod mellan Brynäs och AIK där. Brynäs har fått lite häng på er där. Var det du ville undvika? De har gjort en del bra matcher alltså nere i Jönköping på sistone. Var det därför du valde AIK? Ja, att jag valde AIK, jag kan inte ensam ha valt. Men vi gick strikt efter tabellen här och vi har haft plus och minus på samtliga de här lagen. Men till slut så följde på AIK. Tack så mycket för det, Janne och Roger. Petter, hur vill du kommentera den matchserie som väntar nu mellan HV71 och AIK? Nej, jag ger AIK en ganska bra chans att skrälla i någon enstaka match. Sett över den här långa matchserien som då, om man ska då spela bäst av 7, så är såklart favör HV71. Och det blir ju HV71s powerplay som kommer bli totalt avgörande, tror jag. Man är riktigt starka i powerplay. Man har en ganska bra defensiv också. Man på ett annat sätt än vad man har sett HV71 spela förut. Men det kommer bli en match mot HV71s anfall mot Viktor Fast och AIKs defensiv. Tack för det, Petter. Då är vi framme vid val nummer 2. Då handlar det om Färjestad. Och då vill jag veta, Magnus, hur tycker du att Färjestad ska resonera i det här fallet? Ja, även om Färjestad hade bra statistik mot AIK då, så tycker jag väl inte det finns någon som helst tvekan att ta det lag jag tyckte HV redan borde tagit, nämligen Brynäs. Alltså för Färjestads del så ja, det är ingen snack om saken. Det är klart att det är Brynäs. Och det är ju lätt för dem att motivera bara säga tabellen. Och då ska vi säga att det handlar om att välja mellan Linköping, Djurgården och Brynäs. Färjestad, Tommy Samuelsson, tvåa i elitserien. Välkommen till oss. Berätta vilka ni har valt och varför. Ja, det är ett svårt val givetvis. Vi har valt att gå på Brynäs. Och skälet till det är vilket då, Tommy? Ja, det var lite som valet kunde bli. När vi blev ett av tvåa så sa vi att vi går antingen på AIK eller Brynäs. Så nu var det Brynäs kvar då.
Då vänder vi oss också till Brynäs för att få en kommentar från Niklas Czernetzka. Det är inte så svårt, det är bara att flytta på Samuelsson. Niklas, din kommentar till att ni har blivit valda. Visste du om det här förresten? Sa han någonting till dig på förhand? Nej, jag visste ingenting. Okej, vad har du för kommentar till att du ska möta Tommy Samuelsson igen? Nej, det är alltså bara trevligt och vi i Brynäs, vi känner ju det här helt annorlunda nu då. Tredje året för mig själv och hela laget, va? Vi känner att vi är med i slutspelet för att verkligen göra något vettigt av det. Andreas Takells frånvaro, vilken betydelse får det? Nej, det är klart att det är tufft att tappa sin lagkapten här och han är pådrivare och en otroligt skicklig spelare, va? Men det är som det är och vi lägger det åt sidan just nu. Han får hjälpa oss på i båset. Tommy tar emot en fråga från Petter. Hur pass lättad är du över att HV71 tog AIK så ni slapp dem? Nej, alltså vi har en god känsla här i Karlstad, vi har en god känsla i Jönköping och i våra bästa stunder, det är alltid en egen prestation och vad man gör där ute som är helt avgörande. Det är inte vilket motstånd utan vi känner att vi kan slå ut Färjestad i kvartsfinalen. Tommy Samuelsson, vad säger du om att det kunde ha varit AIK? Var det skönt att slippa hamna i den situationen? Det är så pass tajt och jämnt med alla lag, det ser man ju på resultaten här, men ja, nu är det som det är och nu gäller det att gilla läget här med start på tisdag. Ni får skaka hand och önska varandra lycka till. Tack för att ni var med hos oss också. Tommy Samuelsson i Färjestad och Niklas Czernetzki i Brynäs som alltså ska mötas. Kommentar om den serien, Leif? Ja, det var ju ett väntat val tycker jag när HV valde AIK. För en månad sedan hade jag sagt att Brynäs hade haft en jättechans att slå ut Färjestad. Nu är jag lite mer tveksam, inte bara på grund av Dakells skada. Även Niklas Svedberg som har gjort det väldigt bra i mål finns inte. Grejs lite ojämnare. Färjestad på väg upp. Brynäs har haft en sviktande form. Även om jag tror att Brynäs kommer att göra bättre ifrån sig än vad man kanske tror, så tror jag ändå att Färjestad kommer att avgå med segern till slut. Och nu är det spännande. Därför att nu ska Skellefteå välja och det ska de göra mellan Linköping och Djurgården. Det är den situationen Skellefteå nu hamnade i eftersom de kom trea. Strax Anders Forsberg, Skellefteås val. Först Magnus, vad har du för syn på deras? Så här borde de göra. Ja, snacka om det tuffaste valet av alla. Det är nästan som man tar upp en peng och singlar slant. Alltså det är ju att välja mellan två oerhört svåra motståndare. Alltså Linköping med Fredrik Norren, Magnus Johansson och några andra spetsspelare som har en oerhörd möjlighet att gå in och avgöra och vinna slutspelsmatcher. Djurgården som var i final i fjol förlorade inte ens en match på ordinarie speltid där i finalen. Alltså, jag hade ändå fruktat Djurgården mest. Det känns som att Djurgården har lite mera bredd och lite farligare. Så att, hade jag varit Anders Forsberg så hade jag valt att förmatta Linköping. Och i med det här valet så blir det också klart vilken motståndare Luleå får. Skellefteå ska alltså välja mellan Linköping och Djurgården. Anders Forsberg i Skellefteå, välkommen. Berätta vilken klubb ni har valt och hur ni har resonerat. Vi väljer Linköping. Varför då? Och anledningen till valet är att vi tycker de passar oss bättre än Djurgården. Anders, hur pass jobbigt är det för er att inte vinna serien när ni hade de förutsättningarna inför slutrundan? Det är väl inte speciellt jobbigt, utan vi gjorde så bra vi kunde och mötte ett bra Linköping och lyckades inte vinna den på ordinarie tid. Så att, ja, det är som det är, så vi får bara ladda om och göra oss redo för att spela mot dem igen. Stanna kvar hos oss Anders en stund till, du får strax en fråga från Leif tror jag. Men först Hans Särkijärvi, vilken kommentar har du att Linköping ska möta Skellefteå? Ja, låt oss smälta det här lite grann, men självklart roligt med ett slutspel och få möta Skellefteå. Ni möttes ju också precis alldeles nyss. Tar ni med någonting från... Alltså, ni ska ju mötas igen om bara några timmar. Ja, lite mer är det väl, men det finns alltid saker vi kan ta med oss. Det är jag helt övertygad om. Vi har mött varandra 5 gånger nu och vi borde kunna varandra på ett ganska bra sätt, både vi och Skellefteå. Men några SCR och Ermen hoppas att vi kan ha. Då kommer en fråga till Anders. Ja, Anders, även om du har Hasse Särkijärvi bredvid dig där så kanske du kan avslöja lite grann. Du sa att du tycker att Linköping passar oss bäst. Vad är det som passar så bra för er mot Linköping? Ja, det var ju två bra lag kvar att välja mellan nu när vi hamnade på tredje plats. Så då gjorde vi ett val mellan dem. Då. Vi tycker att vi har
gjort bättre matcher mot Linköping än jag har gjort mot Djurgården. Så ja, det var ett ganska tufft val. Vad är det ni har gjort bättre? Jag tycker vi har varit mycket närmare och fått mycket bättre liksom, chanser och känt oss lite starkare än Linköping. Stort tack till Anders Forsberg och till Hans Särkjärvi. Lycka till i er kommande kvartsfinalserie. Petter, hur ser du på mötena som kommer mellan Skellefteå och Linköping? Ja, det här var oväntat. Jag trodde inte att Skellefteå skulle välja Linköping. Därför att är det något lag som passar Skellefteå illa så är det just Linköping. Jag tycker deras defensiv, deras konsekventa försvarsspel och deras kontringsspel är någonting som kommer att passa Skellefteå riktigt illa. Så den här serien kommer bli riktigt, riktigt tuff. Nu har ju Skellefteå en offensiv kraft, så att absolut, man kommer ligga på enormt mycket. Men man har, kom ihåg i Linköping, man har Fredrik Norrena, matchvinnare utan dess like när det gäller sådana här slutspelsmatcher. Och man har spelat konsekvent hela säsongen. Och sen har man även offensiv spets i just det här kontringsspelet. Så att här tror jag det kan bli en liten varning för att Linköping kan slå ut dem tack vare det här dumma valet. Tack Petter. Då är vi framme vid att veta om att det kommer att bli Luleå och Djurgården alltså då. Vi ska strax prata med respektive tränare också såklart. Först Magnus, kommentar till den serien. Här var inte så mycket att välja på såklart, men jag vet inte hur Jonas Rönnqvist är med det här. Jag menar, han har gjort en fantastisk säsong så här långt och så får han möta fjolårsfinalisterna och ett lag på uppgång och en väldigt farlig motståndare, så att det kanske inte är det lag Rönnqvist helst hade mött. Vi får fråga honom. Ja, vi får göra det. Vi vänder oss då såklart till Jonas Rönnqvist i Norrbotten. Kommentar till att det blir Djurgården för er del? Ja, som sagt, vi fick ju inte välja själva, men jag tycker att det har mindre betydelse. Vi har plusstatistik på Djurgården och minusstatistik på Linköping det här året, men det hade inte spelat någon större roll tycker jag. Det har varit tajta och jämna matcher mot båda de lagen. Så. Vad säger Hardy Nilsson i Djurgården om att ni ska till Norrbotten och möta Luleå? Ja, det var skönt att det blev en Norrlandsresa. Det var ju de eller Skellefteå. Vi har ju minus som sagt, som Jonas säger, på Luleå. Där är vi i fjol och vi mötte Brynäs i första omgången också. Så att, men det var jämna matcher. Det var ett par mål, ett mål hit och dit. Så att, det ska bli intressant. Har du Magnus Nyström sa alldeles nyss här att ni är på uppgång. Är han rätt ute? Ja, idag var han då inte det, för att här i Sundsvall så hade vi ingen höjda match, men det blir ju en annan typ av hockey och då det blir slutspel, det är ju då bäst av 7 och så att det börjar på en ny kula. Jonas, om du hade fått välja, vilket lag hade du velat haft av de här 4 på andra sidan? Ja, det är hypotetiskt. Ja. Nu fick vi inte välja, så vi fokuserar på att inte överhuvudtaget tänka i de banorna. Men det är 2 bra lag oavsett. Och, det ska bli fantastiskt kul. Det har varit ruskigt bra matcher tycker jag mot Djurgården. Och, jag förväntar mig egentligen ingenting annat i slutspelet. Jonas, nu förlorade ni ju idag. Är ni på uppgång eller vad är ni någonstans egentligen rent formmässigt inför en match mot Djurgården? Formmässigt så har vi ju, jag tror det, vi hade ju inför den här matchen så hade vi 7 matcher utan torsk och vi har ju gått riktigt bra på efter uppehållet då. Idag gör vi väl ingen bländande match på något sätt, men det känns att vi har bra tryck i gänget och jag tror att alla spelare ser fram emot det här något fantastiskt mycket. Jonas Rönnqvist i Luleå och Hardy Nilsson i Djurgården, tack så mycket ska ni ha. Och lycka till i er kommande serie mellan er också då, såklart. Leif, en kommentar om den matchserien Luleå-Djurgården. Ja, det tror jag kommer att bli en oerhört jämn batalj. Och det är 2 lag med väldigt unga spelare som möter varandra, eller delvis i alla fall många unga spelare som möter varandra. Det är 2 stycken lag som möter varandra med lite frågetecken tycker jag kring målvakterna, även om det är 2 lovande målvakter också på väg upp. Och frågan är alltså om Luleås aggressiva forechecking ska kunna få ner farten ännu mer hos Djurgården och kanske om Djurgårdens eventuellt lite större rutin ska fälla avgörandet. Och så kom ihåg, det här tror jag kan bli en match som går till 7 matcher och då kanske Luleå har fördel av sin hemmamatch i avgörande matchen. Oerhört svårt att tippa. Jag lägger en liten peng, men väldigt liten, på Djurgården.
utav då är slutspelsvalen klara. Ni såg alldeles nyss i på skylten, informationsskylten, vilka det blir. Alltså någonstans, vilken är den svåraste? För det står ju mellan Skellefteå, Linköping, Luleå och Djurgården. Vilken som är den mest ovissa utav kvartsfinalserierna? Jag vet inte, vad säger ni? Ja, jag tycker som Leffe att Luleå och Djurgården kan mycket väl gå 7. Samma gäller ju Skellefteå och Linköping faktiskt. Det kan ju också mer rysare i 7. De andra två känns ju lite mer tveksamt. Att Brynäs och AIK skulle pressa fram till 7 matcher. Det vore ju otroligt häftigt om det blev så, men känns ganska osannolikt. Ja, jag är lite förvånad över Skellefteås val, därför att det finns också en liten annan faktor med det hela. Skellefteå har en jätteklack i Stockholm om de hade valt Djurgården. Och Djurgården har inte alls den farten i spelet som Linköping har. Och Linköping har, som Petter var inne på, alltså väldigt starka individuella spelare. Linka Lavac, Zachrisson, Petterström om han nu kommer tillbaka. Alltså Micke Mösse Håkansson, väldigt mycket tekniska spelare. Och jag tycker att det har ju Skellefteå också, en fantastisk fart och teknik. Men jag tror att Linköping är lite mer rutinerat alltså, än på de positionerna. Mm, ja. Och målvaktspositionen är ju också en viktig. Nej, det var väldigt konstigt val. Det var väl det valet som man hajade till. Även om man hajade till lite. Liksom, jag trodde att HV71 skulle välja Brynäs. Varför då? Nej, men just därför att Linköping är en liten dark horse. Alltså man har, som Leffe säger, man har bra backar. Man har en extremt bra målvakt. Och man har sån kompetens på anfallslinjerna, alltså med Lavards, Linka inte minst. Men Jämtin tillbaka där och Zachrisson. Alltså, det är ett väldigt kompetent lag. Alltså. Och för just Skellefteå, att som spelar lite på chans, lite 50-50, man går på rull. Det har studsat rätt för dem. Att möta Linköping som spelar så tajt och så smart hockey. Det är ett tufft val. Men samtidigt har ju Linköping, som en förklaring till varför jag inte håller med herrarna på andra sidan här, har de inte riktigt haft förmågan att visa den här spetsen och kompetensen i slutspel. Alltså Lavards och Linka briljerar och är fantastiska artister i grundserien, men så fort det blir slutspel så håller de inte samma nivå. Och åtminstone inte en nivå som de går in och avgör matcher i slutspel. Medan Djurgården var i final i fjol. Men Linköping har också varit liksom i många slutspel över tid. De har en väldig erfarenhet och rutin från slutspel. Och jag tror att de här bästa spelarna som har varit med ganska mycket kommer att höja sig. Medan Skellefteås spelare, eller flera av deras spelare som Adam Larsson, David Rönnblad, Martin Lindberg och Lundberg och allt vad de heter, de gör kanske sin första riktiga slutspel där de har ett väldigt stort ansvar. Och jag tror att det kan falla avgörande till Linköpings fördel. Den stora skillnaden också just med Linka Lavards där, som, om vi får gå in på dem den här säsongen jämfört med de andra slutspelen har gått in, så har faktiskt enorm press legat på just Linka Lavards där, för att man har spelat en offensiv hockey precis som Skellefteå spelar den här säsongen. Och det gör att Linka Lavards, man kan kliva in lite i skuggan och hugga lite. Jag tror att den här, de har inte lika stor press. Det är ingen som förväntar sig att Linka Lavards ska prestera, utan man är lite nedlagstippad i Linköping. Nej, precis, inte ensamma. Men allting ljus har legat på dem, därför att man har bara haft anfall att gå på i Linköping om man ser till föregående slutspel. Det som ska bli intressant också, det är ju hur Skellefteå rent mentalt kommer ta det här. För plötsligt är det ju förväntningar på dem. Inte minst där hemma i Skellefteå. Och de hade mycket väl kunnat vinna serien här. Att tidigare slutspel har känts som att de har haft lite, inte räkmacka förstås, men de är ändå ganska utan förväntningar kunna gå in och spela slutspel i år i två raka semifinaler. Nu plötsligt så förväntar sig många där hemma i stan att de ska vinna SM-guld. Och hur hanterar de här killarna det? Det blir också intressant att se. Tänk vilket viktigt poängtapp det var för Skellefteå mot just Linköping då. Men ändå, vilken skillnad. På alla tre fick 96 poäng, det var väldigt jämnt. Men vilken skillnad i valmöjlighet, för jag uppfattar det att AIK Brynäs ska ju bara passeras i vad ni säger här. Mm. Nej, men alltså, precis som du säger, alltså, jag tror det också var, de var nog rätt snopna Skellefteå när de plötsligt insåg att oj, vi ska möta Linköping kanske eller Djurgården. Kanske inte var förberedda för att göra det. Nej, de hade lag helt enkelt. Nej, utan man har ju legat rätt länge här nu. Ja, precis. Så att det var nog, man har varit rätt snopna där uppe. Vilket gäng har bäst form in i slutspelet av de här åtta? Ja, Färjestad går ju svårt att komma ifrån. Jag tycker att de har ju varit en liten slamkrypare hela säsongen. Jag menar, med alla skadorna de har haft, och man slänger iväg Umusevic och Dick Axelsson har haft ryggproblem. Och jag menar, hur många backar hade de borta där ett tag? Man har inte ens spelat med första målvakten här mot slut, utan Andrew Mitchell har stått som är tredje målvakt. Och så hamnar man där uppe igen och sådär. Liksom. Det är häftigt. Jag tror inte jag vill svara på den frågan, därför att det är egentligen inget lag som har visat kanonform. Men Färjestad har ju kommit på slutet och
och gjort det väldigt bra, men det är väldigt, väldigt jämnt formmässigt. Jag skulle ändå vilja se HV71 med fullt manskap och fullt motiverat och fullt inriktat nu, hur de kommer att se ut. Jag tror ändå att de kommer att vara med ända upp till SM-finalen i alla fall. Ja, det tror jag också, men nu pratar vi om formen bara. Mm. Att HV71 det är nummer ett fortfarande. Formfrågan utvecklar sig till en SM-finalfråga. Ja. Det gör ingenting. Men sen vore ju den roligaste starten på detta slutspel utan att ha sympati någonstans. Det vore naturligtvis en AIK-seger nere i Jönköping. Där svenska mästarna direkt hamnar lite på hälarna och nykomlingarna bara fortsätter att glida vidare i ren spelglädje. Det vore ju bästa möjliga scenario för att få en riktigt härlig start på slutspelet. Det finns två saker att säga nu. Den ena är att när det gäller semifinalerna sen så sker inget val, utan högst placerade lag ifrån grundserietabellen av de som går vidare till semi möter lägst placerade lag, och de andra två kvarvarande då kommer att få möta varandra. Det andra att säga är att man är tvungen att dela kvartsfinalspelet beroende på att AIK och Djurgården kommer på samma halva, den undre av de som gick vidare till slutspel, och de kan inte spela hemma sina matcher samtidigt. Då kommer man att också förändra matchdagarna för bortamatcherna. Och då kommer vi ju in på att titta på hur matchordningen ser ut när slutspelet ska inledas. Det skulle starta egentligen på tisdag, men kommer att komma igång redan på måndag. Och då är det alltså så att i Kanal Plus, den här kanalen som ni tittar på nu, så kommer vi att visa HV71 AIK på måndag alltså i Jönköping. Sändningen startar 18.40 och matchen ska starta klockan 19. Sen är övriga tre kvartsfinaler i den första runda, match 1 av 7. Där är det inte gjort några val, och då är det så att Kanal Plus ska välja först, och sen så kommer TV4 att välja en match. Och sen visas den kvarvarande på Kanal Plus Hockey då. Och då är det Färjestad Brynäs, Skellefteå Linköping och Luleå Djurgården. Och så har vi då match omedelbart igen sen på onsdag. Det blir varje dag. Måndag är det HV-AIK, tisdag övriga, onsdag, ja, då vänder vi på serien mellan AIK och HV71 och kommer till Hovet. Och vår sändning då startar klockan 18.40, så den är klar att den går på Kanal Plus alltså. Och sen är det då returmötena på torsdag som kommer mellan Brynäs och Färjestad, Linköping, Skellefteå och Djurgården-Luleå. Och det är ju så att man i år inte har kvar systemet med att det var två raka hemmamatcher, match 4 och 5 för högsidade laget, utan här spelar man hemma, borta och så vidare. Nu har vi, Magnus, en sak kvar, för nu ska vi gå igenom den här powerplay-kupongen som du snackade om på förra. Jaha. Du såg så förskräckt ut när jag sa vad som händer här. Här är den, här är rätt rad. 1, X, 1. Tråkigt, McDonnell och Richie bjöd inte till någonting där. 2, X, X. 2 och 1. Man kunde konstatera att det var väldigt jämnt i alla fall. På de allra flesta ställena. Gott så. Jag tänker inte avsluta med att fråga vilket lag ni har som svensk mästare. Men jag tänkte avsluta med att fråga, tror ni att vi kommer få uppleva en sån jämn avslutning i någon elitserie igen framöver? Ja, det tror jag. Nästa år när vi sänder på Kanal Plus och TV4 så kommer det att bli precis likadant. Och vi kommer att sitta och vara lika dramatiska och inlevelsefulla som vi har varit i år. Säljer du abonnemang också? Tack för att ni tittade. Tack Magnus, Petter, Leif. Vi går vidare in i slutspelet. Kanal Plus och TV4 som ni vet. Var med oss. Vi tänkte jobba varje dag. Hoppas ni är med. Ni också. Hej, hej.